Det där med behörigheter i It's Learning kan vara lite jobbigt. För om man ställer in behörigheterna fel, då kan det bli så att studenterna inte har rätt att göra det de förväntas göra eller inte kan se det de skulle behöva se. Därför rekommenderar vi normalt att man inte ska ändra behörigheter. Men ibland behöver man göra det, som i det här exemplet där vi har en diskussion där studenterna ska diskutera i grupper. Och om jag har gjort en sån här diskussion och vill kontrollera hur behörigheterna ser ut, då är det väldigt enkelt att kolla det i efterhand. Så behöver man inte vara nervös för att det inte ska funka. Och det jag gör för att kolla behörigheterna, det är att jag för muspekaren upp över det lilla kugghjulet här uppe. Och sen väljer jag redigera behörigheter. Och efter det så går jag ner och väljer visa detaljerad översikt över aktuella behörigheter. Och då får jag upp en tabell som visar exakt vad det är för behörigheter för det här elementet. Och här ser jag då att administratör, kursansvarig och lärare har full behörighet över elementet. Och att studenterna som ingår i grupp A, de har behörighet att delta och läsa. Och det innebär då att det är bara studenterna i grupp A som överhuvudtaget kommer att se den här diskussionen. Eftersom de har behörigheten läsa, men inga andra studenter har behörigheten läsa. Och så kan det rätt ofta vara som man vill ha det i en gruppdiskussion. För att man vill att bara de som ska delta i diskussionen ska kunna se diskussionen. Men ibland kan det ju vara så att man vill att alla studenter ska kunna se allt som sägs i diskussionerna. Men att man bara ska kunna lägga till nya saker i sin egen grupp. Och i så fall så får man gå upp här på ge extra behörigheter. Och vaka för att behörigheten läsa vill man också ge till grupp B, C, D, E, F och G. Och sen lägga till den gruppen och slutföra här. Det här med att det är grupper i den här kursen, det har läraren mycket praktiskt definierat här under grupper. Och det innebär att man inte behöver hantera alla studenter enskilt och därmed riskerar att missa någon person, utan man lägger till grupperna först under grupper och sen så är det bara grupperna man har att hantera i behörighetsinställningarna. Det gör det mycket överskådligare och enklare att jobba med.